soft anymore. Yeah. Du har väl kapacitet så det räcker i alla fall. 72 minuter, eller vad står det? Det är batteriet. 2 timmar 38 minuter. Nej. Den tickar lite men det är inte samma tick. Den funkar inte ordentligt för den har lite chock. Så det får vi ta och fixa lite snabbt. Det går inte att gasa. Då händer det liksom bara inne. Ja, ja. Fast inte riktigt lika stor utsträckning. Nej. Du kan väl sluta filma.